Hej och varmt välkomna till Studieförbundet Vuxenskolans morgonseminarium här, som ska handla om en helt central fråga för oss, nämligen det ideella ledarskapet. Hur ska vi motivera de engagerade människorna, de ideella, denna kraft som finns över hela landet? Studieförbundet Vuxenskolan är en idéburen folkbildningsorganisation som engagerar tusentals föreningar runt om i hela landet. Där vi stöttar och hjälper föreningar med kurser, studiecirklar, organisationsutveckling och mycket mer. Och därför är just ledarskapet i föreningarna en helt central fråga för oss. Och det är också därför som vi väljer att genomföra det här seminariet och samtalet. Och vi har också bjudit in då klokskap i denna fråga, nämligen Aron Schog. Och jag vill börja med att hälsa dig välkommen upp hit. En applåd! Aron, du är ju forskare på Stockholms universitet och har skrivit den här boken då, Motivera ideella. Och vi börjar med att du får 30 minuter att helt enkelt gå igenom de här frågorna och förmedla denna klokskap för oss. Så pratar vi lite om det efteråt också. Så varmt välkommen hit. Tack Nina för den introduktionen. Ska jag titta in i kameran eller på publiken här? Ja, jag växlar. Ja, men kul att komma hit. Jag älskar frukostseminarium. Det är så roligt. Jag är ju doktorand i pedagogik och har engagerat mig ganska länge i frågor kring ledarskap och samarbete i ideellt arbete. Och även i andra organisationer såsom nätverk och konstorganisationer, alla liksom typer av sådana organisationer där det här byråkratiska förhållningssättet, de hierarkiska strukturerna inte är lika starka som i andra sammanhang i arbetslivet och liknande. Så jag intresserar mig för ledarskap och samarbete i de sammanhangen, för det blir ju lite annorlunda. Och ett av den typen av sammanhang är ju just ideella föreningar. Och de frågor som jag utgått ifrån när jag skrev den här boken och min forskning innan, det var just hur leder man i de sammanhangen? Kan man använda samma ledarskapsmetoder som på arbetsplatser och i näringslivet? Eller måste man tänka annorlunda på något sätt? Och en av de punkter där man på något sätt ändå måste tänka annorlunda, tror jag, det är just när det handlar om motivation. Alltså, ledare i ideellt arbete har inte samma maktbas, samma möjlighet till ekonomiska incitament och liknande som på arbetsplatser. Så därför måste man tänka lite annorlunda. Så då började jag fundera på hur leder man egentligen i föreningar? Och de frågor som jag kommer ta utgångspunkt i den här presentationen, det är vad är det egentligen som får folk att engagera sig i en förening? För det måste man ju ha i åtanke om man ska leda folk i en förening. Och vad är det som får folk att hoppa av ibland? Och vad är det som får andra att inte hoppa av, att stanna kvar? Och till slut då, vad är det ledarskapet kan göra för att främja motivationen? Eller i alla fall inte liksom sänka den motivation som redan finns. För det vet man ju att det finns både en och annan förening där som fungerar ganska bra trots ordföranden, inte på grund av ordföranden. Så det är det vi kommer diskutera här. Men om man börjar prata om ledarskap i ideellt arbete, då kan vissa bli lite skeptiska. Finns egentligen ledarskap i ideellt arbete? Är det liksom någonting man kan prata om där? Vissa menar att nej, men det är någonting som tillhör arbetslivet, näringslivet, militären, vad vet jag. Liksom. Så det finns, i svenska folkrörelser finns det en viss skepsis mot begreppet ledarskap i allmänhet. Och då kan man ju fundera på, ja, det kanske är något speciellt med ideellt ledarskap då. Här är en vanlig definition av ledarskap. Ledarskap är en process varigenom en individ påverkar en grupp individer att uppnå ett gemensamt mål. Det är en sån här vanlig klassisk näringslivsdefinition. Och då funderar man på så här, ja, men kan den användas i ideellt arbete? Och då kan man väl säga att ja, det kan den väl göra. Men vissa saker varierar.
vissa saker kan skilja sig åt. Och då kan man väl tänka att det är just den här påverkansprocessen. Hur påverkar man? Hur gör man den här, genomför man den här påverkan? Det kanske man gör på ett lite annat sätt. Och jag tror att man gör det ganska mycket genom att skapa engagemang eller fånga upp engagemang som finns. Så att skapa engagemang och motivation kan vara ett sätt att utöva ledarskap i det här fallet. Men hur motiverar man ideella? Och då är det ju inte kanske genom det här klassiska piskan och moroten liksom, utan man kanske måste hitta ett sorts ledarskap utan piska och morot, eftersom man just inte har de här möjligheterna till formell makt. Så hur utövar man ett ledarskap utan piska och morot? Alltså någon slags ledarskap för inre motivation snarare än ledarskap för yttre motivation. Och det låter ju lite paradoxalt. Alltså om man påverkar någon att bli motiverad, då är det väl yttre motivation kan man tänka. Men på något sätt så tror jag ändå att det finns andra sätt. Och det är det vi ska prata om nu. Och jag ska utgå från de här frågorna som jag ställde upp tidigare. Vad är det som får folk att stanna i en förening? Vad är det som får folk att lämna en förening? Vad kan ledarskapet göra för att stärka motivationen? Och jag gör det utifrån en undersökning av hur ledare resonerar. Jag har ju intervjuat ledare, ordförande i olika föreningar, frågat hur de resonerar kring de här frågorna. För det är ju egentligen en fråga om hur man utövar det här ledarskapet för inre motivation. Så jag ska berätta om detta. Man kan undersöka själv. Man kan fundera på vad man tror själv. Men det har vi inte tid med nu. Utan nu ska vi bara titta, vad har jag kommit fram till i min forskning? Vi börjar med ett citat. Så här säger Gudrun. Folk kommer på styrelsemötena, men de gör ingenting. De tar inte på sig något. De bara kommer på styrelsemötena. Och det tycker jag är väldigt tråkigt. De går runt och tycker att andra ska fixa allting. Har ni varit med om det? Har ni träffat Gudrun? Kanske varit Gudrun? Vad vet jag? Kanske båda. Och det var många som resonerade så här i mina intervjuer. Men ja, de verkade ha olika tankar bakom vad det berodde på att folk inte tog på sig någonting. Så jag gjorde en liten analys, såg hur de olika människobilderna och antagandena om hur människor fungerar klustrade sig. Vad det fanns för olika uttryck. Och då kan man se här att vissa pratade väldigt mycket om att det handlade om livspusslet, huruvida man engagerar sig eller inte, beror på om man har tid eller inte. Andra pratade mer om att det hade att göra med hur engagerad man var i sakfrågorna och hur mycket impact man fick i sakfrågorna. Vissa pratade om att det hade med gruppdynamiken att göra, med sociala relationerna. Andra pratade om att det har att göra väldigt mycket med demokratin och beslutsprocesserna i föreningen. Så det är lite olika saker som påverkade. Jag tänkte ägna lite tid åt att berätta lite om de här fyra olika sätten att resonera. Känns det bra? Mm. Livspusslet i fokus då. Ja, men det är väl uppenbart att många som hoppar av ett ideellt engagemang gör det för att det konkurrerar med annat i livet. Eller hur? Jobb, skola, träning, andra sociala aktiviteter. Men frågan är... Är det dömt då att vi tappar alla medlemmar bara för att det finns en massa annat som tränger på? Nej, kanske inte. Utan vi kan faktiskt ibland göra någonting åt det. Det finns konstruktiva förslag. Och jag ska berätta om dem. Men lite det som grunden är, det som främjar motivationen enligt det här sättet att resonera är att få ihop de olika bitarna i sin tillvaro, varav den ideella arbetet är en. Det som hämmar motivationen är att känna stress över att inte hinna med allt man tagit på sig. Och då blir ju ledarskapets uppgift enligt de som resonerar så här, att anpassa arbetsformer efter individernas förutsättningar. Och det kan ju vara sådana saker som att ha Skype-möten istället för vanliga möten för att folk ska slippa pendla. Det kan ju vara saker som att skräddarsy uppdrag så att de blir väldigt tydliga och avgränsade. Den där typen av anpassningsaktiviteter som faktiskt går att genomföra. Men det var bara ett sätt att tänka. Det fanns andra sätt att tänka. Många pratade ju om att eldsjälar är viktigt. Vi måste ha mer eldsjälar i föreningen och vi måste få folk att bli eldsjälar. Och då handlar det kanske inte om att förenkla så mycket, utan då kanske det mer handlar om att ge stor frihet. Ni ser, den här personen brinner verkligen för den här frågan. Ni vet, det finns ju vissa människor som har fler än 24 timmar om dygnet. Och det är de vi vill ha. Men frågan är, vad är det som motiverar dem? Ja, det är förmodligen att de får stor frihet i arbetet och att de får utveckla sina projekt som de vill. Och då kanske det inte handlar så mycket om att vi ska skräddarsy uppdrag, utan då kanske vi ska låta folk hitta sina egna former. Och det här antar vi då, om vi resonerar så här, att det som främjar motivationen, det är att få jobba med de frågor man är personligt engagerad i.
Och det som hämmar motivationen är att hjärtefrågor prioriteras ner, att man inte får jobba med det man brinner för. Det kan vi se att det kan bli ett problem om vi har två eldsjälar här. Den här personen är engagerad i en fråga och den här är en annan fråga, och båda ska få stor frihet att arbeta. Det kan vara svårt att få ihop det här. Det kan bli lite spretigt, och det är någonting som man får ta om man resonerar på det här sättet. Ledarskapets uppgift blir alltså då att utgå från individens engagemang i sakfrågorna och ge stor frihet i arbetet. Men vi ska gå vidare till ett annat perspektiv som skiljer sig ganska mycket från de här två. Gruppdynamiken i fokus. Alltså att engagemanget handlar väldigt mycket om huruvida man blir en bra del av gruppen. Och huruvida man har kul på fikarasterna. Och huruvida man är kompis med de man jobbar med. Men även att man kan ha ett bra samarbete, en bra ansvarsfördelning, en bra struktur och så vidare. Så det är de där bitarna, de sociala bitarna, det är viktigt. Och de som resonerar så, de menade då att det som främjar motivationen, det är att vara en del av en grupp med en tydlig roll och ett tydligt ansvar. Och det som riskerar att hämma motivationen, det är att känna sig otrygg och exkluderad, osäker på sin egen roll i gruppen. Ledarskapets uppgift blir då att inkludera, skapa samhörighet och ge tydliga regler och fördela ansvar. Ytterligare ett sätt som ni ser att resonera på. Sista sättet jag ska fokusera på nu, det är beslutsprocesserna i fokus. Här är alltså idén att det är demokratin som är viktig. Det är det som händer på de formella mötena och de informella mötena som är viktigt. Det är liksom makten som är viktig. Man blir engagerad om man får vara med och bestämma. Tappar engagemanget om man inte får vara med och bestämma. Det här är något som är väldigt centralt i liksom den här demokratiska traditionen som finns i folkrörelsen. Inom vissa föreningar kanske det här inte alls är viktigt. Det är samma med de andra perspektiven. Det kan vara olika viktigt i olika föreningar för olika människor. Men om man ska sammanfatta det här perspektivet så är det som det handlar om är att det som främjar motivationen, det är att känna delaktighet och inflytande i beslutsprocesserna. Medan det som hämmar motivationen, det är att bli kontrollerad och inte kunna vara med och påverka. Och ledarskapets uppgift blir då med utgångspunkt i det. Att organisera diskussioner och demokratiska beslutsprocesser. Så det är ett annat sätt att se på ledarskap. Här kan man sammanfatta alla de här sätten. Det finns fyra olika sätt att se på vad som främjar motivationen. Det finns fyra olika sätt att se på vad som hämmar motivationen, och det finns här alltså fyra ledarskapsuppgifter. Och då kan man fråga sig, okej, är det inte bara att göra allt det här då? Det är bara att göra de här, kötta på med alla de här grejerna så kommer det bli bra. Men här så uppstår det genast lite problem. För vissa av de här ledarskapsteknikerna krockar med andra. Alltså ni förstår, man kommer in i dilemman om man ska försöka göra allt det här. Så det är det som är ledarskapets utmaning enligt mig. Och man kan, innan man går in på liksom den analysen som jag ska göra av det här, så kan ni fundera lite själva vilka sätt som så att resonera som ni känner igen från er verksamhet. Vad är aktuellt i er förening? För jag hävdar ju inte att det är lika viktigt allt det här i alla föreningar. Utan det är det som blir själva utmaningen att se. Och vilka konflikter finns möjligtvis emellan dem. Vi ska prata motivationsteori här innan vi knyter ihop säcken. För att förstå de här olika konflikterna mellan olika sätt att resonera, så behöver vi förstå vad som motiverar människor. Och då utgår vi från en teori som heter Self-Determination Theory, eller självbestämmande teorin, som är en amerikansk motivations, eller internationell kan man säga, motivationsteori inom psykologin. Och idén är att för att vi ska vara motiverade måste våra grundläggande psykologiska behov vara tillfredsställda. Och då kan man fråga sig, vilka är våra grundläggande psykologiska behov? Ni vet, det finns ju många olika behovsorienterade teorier inom psykologi. Ni vet, kanske Maslows behovstrappa. Hur många känner igen den? Ser man. Det är det här idén om att vi först har vissa fysiska behov som måste bli tillfredsställda för att vi ska vara nöjda och glada. Och när de är tillfredsställda så har vi lite sociala behov. Och sen så när de är tillfredsställda så har vi lite såna här självförverkligande behov. Ja, det finns massa liknande teorier. Men det här är en idé om just de psykologiska behoven. Och de psykologiska behoven, det är behovet av att känna samhörighet med andra. Ni ser de här klossarna. Behovet av att känna att man är en del av en helhet. Man är i en tydlig gemenskap. Man är inte de här enskilda små klossarna, utan man är klossar som sitter ihop i ett hus. Eller vad det där nu är. Någon slags pyramid. Behovet av att känna sig kompetent. Det är att ha verktygen i sin verktygslåda. Det behöver man känna för att känna sig motiverad. Och behovet av autonomi, alltså självständighet. Behovet av att kunna flyga iväg som en ballong. Och enligt teorin här så är det så att när de här tre är själv tillfredsställda, då kan vi liksom utveckla en slags inre motivation.
den yttre motivationen kan vi få när de inte är tillfredsställda. Det är ju ofta när man jagar efter någonting, när man vill ha någonting, när man jagar bekräftelse, när man jagar, man undviker någon bestraffning eller någonting. Men om vi ska ha den här inre motivationen, som är den här motivationen som vi har när vi kan arbeta trots att chefen inte tittar. Känner ni igen det? Har ni varit med om det någon gång? Den motivationen, för det är väl ändå den vi vill att de ideella ska ha, tänker jag med i alla fall. Då krävs att de här behoven är tillfredsställda. Så här kan vi liksom förtydliga det lite. När det gäller samhörighetsbehovet, då är det att den ideella upplever sig ha tillfredsställande och stödjande relationer i arbetsgruppen. När det gäller kompetensbehovet handlar det om att den ideella tror på sin egen förmåga att uppnå, att bidra till att uppnå föreningens mål. Och när det gäller autonomibehovet, då handlar det alltså om att den ideella upplever sig kunna ha styra sitt arbetssätt med utgångspunkt i sitt personliga engagemang då. Så det är så jag har använt dem i min undersökning. Det är det här jag har tittat efter liksom, utifrån de här ledarnas resonemang. Här är det ju värdefullt att fundera över sina egna erfarenheter. Är de här behoven tillfredsställda i ens nuvarande eller tidigare engagemang? Eller är de inte det? Om de inte är det, vad faller det på? Vad skulle kunna utvecklas? Jag kommer berätta om lite olika sätt som man kan, lite olika saker man kan göra för att bidra till att andras behov tillfredsställs. För det vill ni väl veta förstås. Okej, det här är ingen rocket science kan jag säga, men det kan ändå vara bra att ha i åtanke de här olika punkterna. När det gäller samhörighetsbehovet så handlar det om att ge ett varmt och respektfullt bemötande, såklart. Att lyssna aktivt på folk, bekräfta andras perspektiv, även de som har idéer som inte stämmer med ens egna. Alltså man behöver inte hålla med, men man kan visa att man förstår, att man är intresserad. Ge ett emotionellt stöd, klassiskt i ledarskap, att säga att vi gör det här tillsammans, vi sitter i samma båt, vi hjälper varandra. Ha den feelingen liksom. Klargörande av roller, alltså att det inte blir rivalitet om arbetsuppgifter som ingen vet riktigt. Ni vet, det faller mellan stolarna, det kan bli konflikter om sånt, det skadar samhörigheten. Stärkande av den gemensamma identiteten. Ni vet, man kanske inte bara går på styrelsemöten utan man kanske äter middag efteråt för att lära känna varandra lite. Man gillar varandra liksom. Och man kanske har en t-shirt där det står ens föreningsnamn på så man får en identifikationsmarkör. Det där är viktigt för samhörigheten. Om man ska få folk att känna sig kompetenta då ska man ge positiv feedback, ta tillvara på starka sidor. Alltså låta folk göra det de är bra på. Liksom. Alltså det är inte att underskatta. Ta reda på vad folk är bra på och låta dem göra det till att börja med. Men också fokusera på lärande och utveckling så att de kan få bli bra på något nytt. Ge tydliga ramar och mål är viktigt för att man ska känna sig kompetent. För att om man inte har tydliga ramar och mål så är det lätt att känna att man inte duger jag till det här, klarar jag av det här, för jag vet inte vad som förväntas av mig. Höga förväntningar är ett bra sätt att få någon att känna sig kompetent. Om de inte är orimligt höga förstås. Men genom att säga att man tror på någon, då får man den att känna sig kompetent. Men förstås, då är det ju väldigt centralt att man också får de resurser och material som krävs för de här för att uppnå de här förväntningarna. Annars blir det ju, får det ju motsatt effekt. De här teknikerna som jag har pratat om nu, de är ju väldigt självklara. De flesta gör nog det här, eller tror att de gör det. I alla fall i teorin. Men sen i praktiken, när man går ut i föreningarna, så ser man att det inte alls alltid ser ut så här. Så det är därför det är värt att upprepas. Självständighetsbehovet då, eller autonomibehovet som det kallas på psykologiska, handlar om att uppmuntra initiativ. Och det kan vara svårt om det är någon som kommer med ett riktigt dåligt initiativ. Men det kan vara värt att göra det ändå, bara för att de ska få en känsla av att de är med och bestämmer. Att ge valmöjligheter i arbetet, alltså vill du göra det här eller det här eller det här, istället för att bara säga vill du göra det här. Då blir det lättare att säga ja till någonting. Det är lite så här försäljningspsykologi. Tydliggörande av arbetets syfte kan vara ett bra sätt att få folk att göra även de saker som inte är så roliga. För det är lättare att göra någon tråkig, meningslös uppgift om man förstår vad den är bra för. Men då så är det ju väldigt viktigt att också välkomna kritiska synpunkter. Om någon säger att nej, men jag köper inte det där tydliggörandet av arbetets syfte. Jag tror ändå inte att det där är viktigt. Då måste man kunna diskutera det och inte bara avfärda och säga att nej, men det är jag som vet bäst här. För det skadar folks känsla av autonomi och alltså deras förutsättningar att utveckla en inre motivation.
en icke-kontrollerande kommunikation stämmer lite överens med det där. Det är lite samma sak. Alltså att inte säga du måste göra det här eller vi måste göra det här, utan förklara varför. Alltså att undvika, det handlar mycket om vilka ord man använder. Undvika kontrollerande ord. Och sen så att undvika belöningar, straff och jämförelser. Det blir lite kontroversiellt när jag föreläser i idrottsföreningar som bygger väldigt mycket på de här kvantifierbara målen och sådär. Men, och det jag säger inte är att man alltid ska undvika alla sådana saker, men just alltså att det finns en tendens att om det verksamheten och ledarskapet bygger för mycket på det, på jämförelser, belöningar, straff och sånt, yttre motivation, då riskerar man att liksom utveckla en speciell, ett annat förhållningssätt till sitt ideella arbete där man ser det mer som ett jobb liksom. Eller där man ser det mer som att jag gör det här för att göra någon nöjd, inte för att jag har en inre motivation. Så det är det man ska akta sig för. Här har vi en liten uppställning av de här. Jag gillar att ställa upp allting som jag presenterar i så här, och bilder som är så omöjliga att se för att de är så plottriga. Men jag hoppas att eftersom jag har pratat om vart och ett av de här punkterna tidigare så kan ni liksom få en översikt nu. Kan man ju fundera på vilka tekniker man själv använder i sitt ledarskap om man har en ledarroll. Och vilka man skulle kunna bli bättre på att använda sig av. Ja, nu då. Vi har kanske några minuter kvar, eller? Ja, ja, bra. Då ska vi försöka sy ihop, knyta ihop säcken här. Sy ihop säcken, det är inte så bra. Då kan vi inte öppna den sen. Men knyta ihop den då. Kommer ni ihåg det här? Det var min teori eller min tematisering av de intervjuer som jag har gjort i ett antal olika föreningar kring hur ledare resonerar kring de ideellas engagemang. Och jag sa att ofta så verkar det vara så att alla de här behövs, men de kan komma i konflikt med varandra. Can't live with them, can't live without them. Och då frågar jag mig, varför är det så? Och då ska jag försöka besvara den frågan här utifrån den här motivationsteorin som jag just har gått igenom. Är ni nyfikna? Mm. Okej, vi tittar på de olika ledarskapsteknikerna som vi har presenterat. Var faller de in i de här resonemangen? Vilka kopplingar kan jag se? Vi börjar med livspusselresonemanget. Ni vet det här med att folk har så mycket att göra och vi måste förenkla för dem. Ja, det verkar vara ett ganska tydligt ett sätt för ledare att stärka kompetensbehovet hos personer. Alltså genom att motverka stress. Alltså det är ett ganska ensidigt ledarskap på det sättet. Det är det man gör då. Men det är ju, kan vara väldigt värdefullt. Och nödvändigt kanske i många fall. Om vi tittar på sakfrågeperspektivet där eldsjälen står i centrum, då handlar det ju om att stärka kompetensbehovet också. Men på ett annat sätt, genom att låta individen göra det den är bra på. Ni vet, eldsjälar, de gör ju det de är bra på. Annars skulle de inte vara med, typ, om de tvingas göra någonting annat. Men autonomibehovet också, det verkar vi tillfredsställa här. Genom att låta individen välja. Det är mycket det handlar om. Går vi in i det här demokratiska beslutsprocessperspektivet, då verkar det handla om autonomibehovet också. Men genom delaktighet i beslutsprocessen. Så det är en nyansskillnad. Låta någon välja göra vad den ska göra själv och låta någon vara med och påverka i en mer kollektiv handling. Det är två olika saker, men båda har med autonomibehovet att göra. Men då ser vi här att i beslutsprocessperspektivet där så övar vi också, eller där tillfredsställer vi också samhörighetsbehovet genom demokratiska samtal, förhoppningsvis. Om de inte ser ut som de samtalen som vi ser i partiledardebatter och så vidare. För det här verkar inte vara så mycket samhörighet. Men i föreningsstyrelsen är det förhoppningsvis det. Om vi går in här på gruppdynamikresonemangen då, ja, då verkar det också vara ett sätt att skapa samhörighet i gruppen. Fast genom att arbeta med gruppprocessen alltså. På olika sätt. Skapa goda relationer och sådär. Men det verkar också vara ett sätt att tillfredsställa kompetensbehovet. Genom att ge mötesteknik och struktur. Så här ser vi liksom hur de olika bitarna faller ut. Om vi bara fokuserar på ett typ av ledarskap, då kommer vi förmodligen inte tillfredsställa alla behov. Autonomibehovet missar vi på den här sidan till exempel, och på den här sidan så missar vi kanske samhörighetsbehovet. Så det där är lite grann idén då kring varför vi behöver alla de här typerna av ledarskap. Varför kommer de i konflikt med varandra då? Det var den andra frågan. Jo, då ser vi här att här fokuserar vi väldigt mycket på individ. Individen står i centrum, vi ska anpassa oss på olika sätt och lyssna och sådär.
Men här nere fokuserar vi ganska mycket på grupp. Alltså vi försöker arbeta tillsammans. Vi försöker underlätta samarbete och interaktion. Och de här grejerna behöver vi, behöver ju båda. Men det är inte helt omöjligt att se hur de kan komma i konflikt med varandra. Hur de som står på den här sidan kan säga att ni bara daltar med folk. Liksom. Och de som står på den här sidan, ni bara pressar in folk i ett maskineri. Liksom. Så där har vi en tänkbar konflikt. På den här axeln då, så har vi några väldigt så här, frihetliga perspektiv här. Sakfrågorna i centrum, eldsjälen och demokrati. Ja, det handlar om att undvika styrning. Alltså, och det här är en ledarskapsfråga. Kan vi leda genom att inte leda? Ja, det är klart. Det kan vi göra. Vi kan försöka stimulera någon slags självorganisering genom att decentralisera beslutmakt och handlingsutrymme. Men risken då är att det blir lite rörigt. Och det, om man står på den här sidan, de här ledarna som resonerar så här, då betonar vi ju snarare aktivt ledarskap. Att vi ska ta initiativ och ansvar för att saker ska hända. Lite mer klassiska ledarskapstankar och strategier. Och de här kan ju verkligen komma i konflikt. Det kan jag tänka mig att ni alla har varit med om sådana konflikter, sådana värdekonflikter. Så olika typer av värdekonflikter gör att det kan bli svårt att kombinera alla de här ledarskapen. Samtidigt som vi vet att vi behöver kombinera alla ledarskapen för att tillfredsställa de här tre behoven. Man kan fundera kring vilka ledarskapsdilemman man känner igen från sin egen erfarenhet. Och man får gärna höra av sig till mig efteråt om man har några sådana här smaskiga case som jag kan sätta tänderna i. Här var någonting annat. Ja, tack så mycket för att ni lyssnade. Jag hoppas att det här kan ge upphov till en spännande diskussion och att ni känner igen er i någonting av det här och kanske eventuellt också få med några verktyg framöver. Boken kan ni köpa här av mig. Sen har jag lagt in lite tips om lite andra böcker. Om ni vill lära känna det här self-determination theory lite närmare så finns det en bok som heter Behovsanpassat ledarskap av en som heter Stefan Söderfjäll. Kan passa på att göra reklam för en bok som heter Förtroendevald som jag har skrivit i som handlar om andra utmaningar som ledare har i ideella föreningar. Och med det så tackar jag för mig. Tack så mycket. Tack så mycket Aron. Jätteroligt att få ta del av det här. Jag har läst boken också tidigare men det gav verkligen ännu mer tankar och funderingar både över mitt egna föreningsliv och sådär och för oss i stort. Ni tittar alltså på Studieförbundet Vuxenskolans seminarium om ledarskap i föreningar. Hur kan vi motivera ideella? Och vi har precis hört forskaren Aron Schog berätta om sin forskning och sin bok Motivera ideella. Och nu tänkte jag att vi ska grotta ner oss ännu mer i detta. Och därför vill jag också välkomna fram Bartosz Struinski som är vice ordförande i Vi Unga, ungdomsorganisation. Och vi har också Josefin Hed som är verksamhetsutvecklare från Hela Sverige ska leva. Varmt välkomna hit och vi ger dem också en applåd. Ja. Ni som också då har lyssnat och tagit del av Arons föredragning här, vad har ni för reflektioner? Mm. Jag tycker att det är superintressant. Jag har ju läst boken och även lyssnat på Aron tidigare, flera gånger faktiskt. Jag tycker att jag har fått en av de kanske viktigaste grejerna är just det här att det finns flera olika perspektiv. För jag har upplevt att jag och många andra som är väldigt intresserade av den här frågan, alltså hur engagerar vi fler? Hur får vi med alla på de här frågorna som vi tycker är så roliga och viktiga? Att det är lätt att snöa in på att men vi måste göra det lättare. Eller folk gillar inte föreningar längre. Utan vi måste ha nätverk någonstans. Eller så här ska vi göra. Att det liksom bara finns en väg. Så jag tycker att det är så viktigt det här att allt det här finns. Mm. Och att det handlar om att se vilken situation är det nu. Vad är det för typ av ledarskap eller för typ av motivation som behövs nu? Ja, nej, men jag känner också liksom lite det här att som det ser ut just nu så är det liksom väldigt ofta man snör in sig som i föreningslivet så snör vi väldigt ofta in oss på det här med att vi ska förändra och vi liksom går väldigt starkt i så här vi måste förändra allt men problemet blir när vi tar de här föreningsprocesserna som nu när vi har kartläggningar, när vi vet liksom så här, den här boken liksom det Aron pratar om här. Vi liksom får en kartläggning och uppfattning om vad det är, liksom, vart ligger problemen. Men problemet blir sen när vi ska ta steget vidare, känner jag just nu. Att liksom så här,
ja men vi gör det. Men sen så, ja men det är svårt för en själv att gå vidare med det och liksom så här verkligen gå in med den hårda inställningen av att liksom så här kritisera sig själv, sin förening och sen också inte liksom så här glömma bort det här, för att ja men jag kan uppleva att vi i föreningsliv och i samhället som stort går in med så här stora förändringsprocesser, ska göra mycket stort nu och sen 2 år senare är vi färdiga och nöjda och glada och så sen 20 år senare måste vi ta fram en ny sån här bok för att ja men vi har helt tappat bort att just det, vi skulle motivera de ideella. Mm. Aron, vad tänker du om deras reflektioner? Mm. Ja, men jag har hakat på det du sa nu kring att det är lätt hänt att man tänker att man kan göra en punktinsats. Liksom. Och det är ju det är så när man kommer och håller ett föredrag och, eller säljer en bok eller sådär. Det som jag gör att jag anar ju att de som bara går och lyssnar på föredraget eller köper boken, de kommer tycka att det är intressant, spännande och sen så kommer de gå vidare med sin vanliga verksamhet som vanligt. Och möjligen så kanske man gör någon satsning. Liksom. Ja, men vi ser till att hela styrelsen går på det här föredraget. Vi tror man att det ska lösa det hela. Liksom. Utan det handlar ju om på något sätt, om det ska hända någon, om det ska ske någon förändring, så handlar det om att vi måste jobba fortlöpande liksom, och långsiktigt. Hur tänker du kring det Josefin sa om de olika perspektiven? För jag antar att det är lätt också som forskare att liksom favorisera ett perspektiv. Och, så att säga, kanske. Ja. Inte för dig. Jo. Men vilka andra perspektiv har du medvetet valt bort? Ja. Eller har du genomgått någon sån process? Ja. Nej, men bara till att börja med. Alltså, det är klart att man favoriserar perspektiv. Det måste man göra. Även som forskare så bör man väl göra det. Alltså, om man ska undersöka en av de här, eller om man ska undersöka bara en av de här aspekterna som jag har pratat om, då blir ju det kan ju bli en hel avhandling. Det kan ju bli så att det är ju problematiskt egentligen i ett forskningssammanhang att man skulle försöka undersöka alla samtidigt, utan man måste ju dela upp så att säga. Men det, poängen är ju att försöka ha kvar de andra i bakhuvudet också, de andra perspektiven också. Och göra en undersökning av dem senare. Men om man bara fokuserar på en sak hela livet, då tror jag att det är problematiskt. Och det är precis, Josefin, som du säger, att det är ju precis det som är det viktiga, att ha de här olika perspektiven samtidigt. Just för att vara medveten om att andra kan tänka på ett annat sätt än en själv. För det kanske skulle vara okej om alla hade ett av de här perspektiven och tänkt utifrån det. Eller uppenbarligen inte, eftersom då skulle inte alla de här behoven bli tillfredsställda. Men det skulle åtminstone bli lite lättare. Men nu är vi ju inte i den situationen, utan i verkligheten så kommer det ju vara så alltid att vissa fokuserar mera på det att vi ska låta folk göra som de vill och vara fria och vara i nätverk. Andra, ja, men vi ska ha tydligt, byråkratiskt, lite så här strukturerat så att det blir ordning och reda. Det kommer alltid finnas de där olika tankarna. Och då måste vi balansera dem så att vi inte demoniserar dem som står på andra sidan. Det är ju samma sak som i politiken. Men din fråga, du hade en fråga om jag hade haft några andra perspektiv som jag hade. Ja, precis. Man ska inte bli lurad och tro att det här är en helhetsbild som visar allt. En sån här stor teori liksom, som säger någonting om allt. Utan det är klart att det finns aspekter som jag inte tar upp. När jag pratar till exempel om de här tre behoven som finns i self-determination theory, då är det påfallande ofta så är det någon som kommer och säger, men har vi inte behov av att saker och ting ska kännas meningsfullt också? Alltså att det är något, alltså, och det är något som jag tror jag kanske tappar bort i min analys, just det här att man drivs av att man vill göra något viktigt liksom. Men å andra sidan så kommer det in i det här autonomibehovet, känslan av att själv få bestämma. Och någonstans så tror jag att det ligger utanför hela modellen. Det är en utgångspunkt att det överhuvudtaget är ideellt arbete. Då är det ju att man har gått in för att man tycker att det är meningsfullt och viktigt. Det här är mera givet att man tycker det. Så finns det saker som påverkar. Mm. Jag tänkte du lyfte Gudrun här också i din dragning och vi kanske alla har träffat på Gudrun eller som du sa också har varit Gudrun.
Vad har ni för skräckexempel som ni har upplevt, så att säga, om vi nu ska grotta ner oss lite i dem, i rent lärande syfte då förstås, veta hur man inte ska göra kanske. Josefin? Men dels så tänker jag på ett skräckexempel från när jag försökt engagera mig i en förening och ett annat kanske från där jag själv har försökt att leda ideella. Jag tänkte det första där med jag försökte engagera mig i en förening, det var det klassiska liksom. Jag tänkte, ah, men den här frågan verkar jätteintressant. Man kommer på möte, ingen hälsar. Ingen berättar vad vi ska göra på mötet. Det har inte kommit någon dagordning eller någonting. Utan det är bara något samtal som pågår och sen så är det tydligen själva mötet. Sen handlar det väldigt mycket om att sitta och gnälla på att ingen vill engagera sig i den här föreningen och så. Den tänker jag att många nog har varit med om lite samma sak där. Och det resultatet blev att jag fortsatte inte engagera mig där. Det kändes ju inte som ett givande sammanhang även om jag var intresserad av frågan. Och sen ett annat exempel då, det jag själv har försökt att på något vis, eller själv har tagit på mig rollen att vara ledare. Så ja, det kanske är den här motvilliga ledaren. Den tänker jag också många säkert känner igen. Att man liksom tar på sig det för att man känner att ja, men ingen annan riktigt gör det. Och man själv är inte riktigt övertygad om uppdraget. Är det här verkligen rätt sätt att organisera sig? Ska vi verkligen göra på det här sättet? Och att när man har, när jag hade de tankarna i huvudet, att samtidigt då försöka leda de här och ja, men, motivera och sådär. För jag var så fokuserad på mig själv. Och varför gör jag ens det här? Och liksom, vad ska vi ens göra? Vad är syftet? Vad, alltså, ja, nu kan, visst, vi kan göra den där aktiviteten, men varför ska just vi göra det? Ja. Så jag var så upptagen liksom, under hela det här ledarskapet av att fundera på de här frågorna. Så jag kunde inte riktigt liksom, fokusera på att motivera de andra. Ja. Men det är ju, sånt är ju lärdomar. Också de här skräckexemplen. Ja. Ja, men verkligen. Intressant. Bartos? Ja, nej, men jag upplever liksom väldigt lika dig. Alltså det är ju sorgligt nog så är det ett antal såna här skräckexempel som man har varit igenom under livet. Och det är liksom så här, men jag kommer ihåg att en så här föreningsstyrelse jag var engagerad i för flera år sedan. Det var liksom så här, ja, men man blev så här, ja, men vill du vara engagerad, men engagera dig i det här? Och så fanns det inte så mycket så här motivation bakom varför ska jag göra det? Och sen liksom hela den här processen i att ja, men så här, man kommer på styrelsemöten för att någon liksom så här, en timme innan skickar ut ett sms. Det blir liksom så här, ja, men, som du säger, liksom, informationen finns typ inte. Man kommer dit, det finns en så här, ja, men, ett tydligt, en tydlig jargong typ. Alltså att det blir liksom så här att man pratar i... Ja, men ni vet den här aktiviteten som vi alltid håller. Ja, fast jag har ju inte varit med i den här föreningen sedan 10 år tillbaka. För det här är en aktivitet som ni har var 10:e år eller något sånt. Vad är det här? Och så sen liksom det här, ja, men också det här som du säger, ingen hälsar. Ordföranden sitter där och säger, ja, ja, det är ju ingen som vill engagera sig här. Och samtidigt så har du 3 stycken nya engagerade här i liksom så här på plats för första gången. Och ja, men varför ser du inte det? Det är också liksom någonting som jag tror lite av vi kan styra in oss väldigt mycket nu för tiden, som det känns att liksom de här målen, det här att liksom sätta ribban lite för högt, att ja, men, vi vill få fler att engagera sig, men vad betyder fler? För att ja, men är en helt ny person som kanske är mycket, mycket yngre än vad ja, men som fallet var för mig i den föreningen där medelåldern var typ runt 50 och liksom så här, ja, men har mycket energi och ja, man kan liksom släppa loss. Men man värderar inte det på grund av att det är bara en person. Och det är lite också det här att ja, man måste komma tillbaka till sig själv och se till att ja, men verkligen motivera alla. Och se också det här, ja, men som du säger, att alla har ju olika perspektiv. Alla har ju olika liksom, behov. Och då är det verkligen så här, jag tror att den här vikten av att gå in på individnivå och se liksom, människor som människor och inte som grupp alltid är också en jätteviktig del för att vi faktiskt ska kunna ja, men dels få in nya men också behålla de som engagerar sig redan idag. Mm. Jag tänker det du säger också om att man kommer in någonstans där det pratas på ett sätt som att man ska känna till allting redan och hänvisas till saker som har skett i en organisation och sådär som man inte alls känner till. Och så där. Det kan ju, jag har upplevt det många gånger och det, jag har upplevt att det både kan bero på slentrian och
okunskap och lathet kanske, men också som en makt, som en slags härskarteknik, att förminska då och liksom få andra osäkra. Så att det liksom finns två negativa delar som liksom driver åt det hållet. Vad tänker du, Aron, om de här exemplen? Är det vanligt? Ja, det var så mycket bra som sades, så jag vet inte var jag ska börja. Men jag tänker det senaste vi pratade om, med den här omedvetna, eventuellt medvetna exkluderingen. Alltså det är ju centralt. Alltså det är det ju verkligen. Och jag tror att, ja, är det medvetet, och ett medvetet sätt att försöka göra någon osäker, det bygger kanske ofta på att man själv har en viss osäkerhet. Man kanske har varit i den där föreningen länge och man kanske tycker att det är ganska viktigt att man har den här positionen i den här hierarkin, och då kanske man måste sätta dit andra som försöker komma och utmana den, som man tolkar utmanaren. Men jag tror att det är nästan ännu vanligare, tror jag, att det är att man bara kanske är så himla, tar så himla för givet vad man gör och hur man gör i den där föreningen, så att man inte släpper in andra. Alltså man vet precis hur allting ska göras, man har all kunskap och man har alla vanor. Det är ganska svårt att förstå om man inte tänker lite att andra som kommer in kanske inte har det. Då kan det vara lätt att tolka deras passivitet som att de är ointresserade. Men i själva verket så är de ganska osäkra på, kan jag göra allt det där som den där personen kan? Liksom. Så att jag tror att det är väldigt centralt där att så här, om man vill få in nya personer. Dels som du säger, att lyssna på dem och se vilka de är och så där, och deras behov. Men kanske ännu enklare att bara strukturera upp, vad gör vi här, och synliggöra allting som görs och bryta ner det lite grann till de olika uppgifterna, de olika sakerna som vi gör. För det, och det, om jag har suttit då i 20 år, liksom vi är fem personer som har suttit i 20 år i en styrelse och driver en förening, då jag tror inte vi spontant fattar behovet av att bryta ner saker, för vi har det ju där, men för någon som är ny då blir det väldigt centralt. Mm. Jag tänkte också liksom lite återkoppla på det du säger, just den här, ja, men att man är van vid hur saker är. Och dels, ja, men den här stridigheten som jag kan ofta känna som liksom den här unga personen i rummet. När det är så här, ja, men, möten och föreningssammanträden och liksom så här, ja, men, olika sorters platser för, där vi har engagemanget koncentreras. Men att liksom så här, att där blir det lite så här stridighet från de som så här, som säger just det här, ja, men, att ingen vill engagera sig och vi har inga unga som vill engagera sig och det är liksom så här förfärligt just nu. Men samtidigt så är det oftast de personerna som också liksom så här är de som brukar vara mest fast vid så här, ja men behöver vi verkligen göra, ja, men hålla det här arrangemanget som ändå ingen vill hålla, kan man ju fråga sig. Ja, men det är oftast de personerna som säger ja, det måste vi. Och det är liksom oftast de personerna som brukar, jag har, det är i alla fall min upplevelse är tyvärr, att det är oftast de personerna som går in med inställningen att nej, vi ska inte ha någon förändring. Folk ska komma hit och liksom så här, och det ska vara som det alltid varit, men tyvärr liksom vi är en väldigt, eller tyvärr och tyvärr, vi är en väldigt föränderlig värld och tid, och då är det väldigt viktigt att också så här inse att, ja, men vi måste förändra och anpassa oss efter liksom, ja, men, hur livsstilen ser ut, hur sakfrågorna ser ut och liksom hur, vilka verktyg vi har och behovet av de grejer vi gör. Vi kanske måste anpassa dem och göra om dem på nytt. Mm. Någon reflektion ytterligare? Nej, annars går vi in på dem. Eller? Ja. Ja, men jag tänkte på en grej där, apropå att vara den unga rummet. Jag tänkte bara säga en sak som vi satt och pratade om lite här innan också. Mm. Att det finns ju väldigt mycket att lära av ungdomsorganisationer ofta. Mm. För där är man ju tvungen att jobba med liksom generationsväxlingar och ny rekrytering eller få med nya personer och hålla kvar dem. Man har mycket, mycket mer, tror jag, än vad vi som jobbar i organisationer där det framförallt är äldre eller liksom vuxna personer. Så för att då, i en ungdomsorganisation så blir man ju utkickad efter när man fyller 26. Så. Så det måste ju fyllas på något vis. Ja. Så det tycker jag är intressant. Men ofta har jag upplevt när jag har försökt att liksom, ja, men ska vi jobba på det här sättet som jag har lärt mig av Vi Unga till exempel eller någon annan organisation, så finns det ett motstånd liksom, eller att många känner att nej, men det där är ju någon ungdomsgrej. Mm.
Jättebra. Så det är väl som ett konkret tips hur man skulle, liksom, så det finns väldigt mycket jobb gjort verkligen kring det här. Intressant. Precis, och då är det ju en fantastisk brygga över till de positiva exemplen då. För nu har vi ju, vi tog ju del av Arons dragning här och de här dilemman och så med individen och gruppen och andra perspektiv. Vilka goda exempel, liksom, bra erfarenheter har ni av att man har lyckats, eller ni har lyckats balansera detta? Snabbt på bollen. Nej, men det är väl liksom också det här att just det här att gå in med, när det är, vi måste också inse att ledare, att man inte har bara en ledare i organisationen, det är också viktigt att vi alla är ledare som är ideella på, för att vi alla drar för liksom någonting, där vi alla gör någonting. Och då är det just det här viktiga att ja, men så här, jag har ju liksom så här, i de styrelser som jag verkligen har liksom mått bra i, ja, men det är där man liksom får utrymmet att liksom så här, ja, men få göra det man vill, att få den här uppbackningen, även om det liksom så här, jag hade en så här idé, skulle ansöka om ett projekt, och då liksom så här, ja, men då går jag till en liksom, ja, men en av ledarna inom vår organisation, och ja, men då får man liksom så här den här pusha på och bara så här, ja, absolut, men har du tänkt på det här och det här? Ja, men liksom det här som du säger, att vara välkommen på ett initiativ även om de inte är liksom helt överens med liksom vad man tänker och tror, att liksom även visa att ja, men gud vad bra att du vill göra det här, liksom, men har du tänkt på det här? Skulle vi kunna göra det på det här sättet istället? Att ha den här positiva inställningen, det är liksom de exemplen som liksom, ja, men av de sorters ledare, det är de som jag har verkligen upplevt är mest positiva. Liksom, det är de som ger engagemanget att liksom så här anpassa sig efter livspusslet, att ge utrymmet, men liksom också se till att vi har det mysigt och trevligt. Att pussla ihop det hela på något sätt. Det är liksom det de ja, men visst, det är en hel del styrelser som jag har varit med som har lyckats med det här. Så att, faktiskt. Kul. Ja, men jag tänker att dels så tänker jag att det är väldigt olika beroende på vilken typ av styrelse det är. Det är jättestor skillnad om det är en styrelse som för en större organisation som har ett kansli och som har flera lokalgrupper eller distrikt så där som man ska leda. Där finns det ju, i sån styrelse som jag varit engagerad i, så styrdes den upp mycket och blev alltså mycket tydligare med alltså där, underlag, bra beslut, liksom, att det var mycket så här, mer fokus på styrning och nästan arbetsmiljö och alltså sådana frågor. Medan hade det varit i som en annan förening jag var engagerad i, där vi fokus var att arrangera sommarkonserter, driva kafé, arrangera kurser liksom, på en gammal gård. Där var det en helt annan sak. Där hade vi där var ju det bra att vi hade en platt organisation, vi som bestämde vad vi som gjorde. Så här, det är ju det absolut roligaste föreningen tror jag har varit engagerad i. Men där vi också var på samma plats hela tiden och liksom körde på. Men det är så här, det funkar ju kanske upp till max 15 personer att jobba så. Och det som var så gött då var ju att vi hade ingen annan. Vi hade liksom ingen distriktsorganisation eller riksorganisation som kom med någon strategi eller sa någonting om vad vi skulle göra, utan det bestämde vi helt själva. Så den motivationen är ju svår tror jag att få i en större typ av organisation. Men å andra sidan så behöver vi organisera oss många för att kanske få till en, om vi vill få till en stor förändring i någon fråga, så måste vi göra det. Och då kan det vara den här mer att det är jättetydligt med hur påverkar en enskild medlem organisationen. Ja, hur är årsmötet uppstyrt? Hur följer styrelsen upp de beslut som har varit? I en liten organisation så kan ju det, alltså man tänker hela den här formalien kännas lite överarbetad, för det är så här, ja, men det spelar ju ingen roll. Vi är ju samma personer som sitter på årsmötet som sen ska göra det, så att om vi ändrar oss under året och vill göra på ett annat sätt, då spelar väl inte det någon roll. Medan är det en stor förening med tusentals medlemmar, då är det klart att det spelar jättestor roll. Då kan ju inte styrelsen bara, vi struntar i det där årsmötesbeslutet och gör på något annat vis istället. Tack. Aron, några reflektioner? Över det här? Jag tror att du säger något viktigt med det här informella, formella, balansen mellan det. För som du säger, det var den bästa, roligaste styrelsen som du har suttit i när ni hade det här ganska informella, platta, liksom. Det behöver inte vara platt för att det är informellt, det kan vara väldigt hierarkiskt. Men på något sätt finns det ändå förutsättningar för
personliga relationer. Och jag tror att det är personliga relationer som är det mest centrala i att skapa ett inre engagemang i en grupp. Att man har goda, meningsfulla sociala relationer med personerna. Alltså, och jag tror att det gör ju att små föreningar ibland kan bli väldigt starka. Alltså att de gör väldigt mycket och väldigt sammansvetsade grupper. Men sen, som du säger då, sen måste vi skala upp det här på något sätt om vi ska få impact i våra frågor och sådär. Och då tror jag tricket är att försöka på något sätt ta med sig det positiva som finns i de personliga relationerna och i den lilla gruppen, kraften i den lilla gruppen. Liksom. Och på något sätt inte låta det gå förlorat när vi skalar upp det hela till formell byråkrati, rättssäkerhet, demokrati, allt som finns i de här stora organisationerna som inte finns i den lilla. Det finns ju ingen rättssäkerhet i den lilla gruppen. Det är ju finns ju mycket makt som kan verka där. Liksom. Så det är en utmaning där. Men att försöka ta med sig ändå det positiva som finns där, det tror jag är supercentralt. Liksom. Mm. Ja, och också tänker jag att beroende på lite hur man själv är eller vilken period i livet man är, om det är viktigt att jag vill jobba för bara klimatfrågan, ingenting annat, och jag vill göra det på något sätt som känns väldigt aktivt, eller alltså, jag tänker att man har den här olika motivationen, då kanske det passar bättre att engagera sig i ett löst nätverk där man gör mer aktioner, så något konkret vi ses, vi gör det här, så, och i andra perioder i livet eller för andra personer så kanske det är jättekul att arrangera jättedemokratiska, jättebra årsmöten. Medan det skulle vara döden för den här mer aktivisten eller eldsjälen att göra det. Så att jag tänker också så att kanske tänka själv på vilken typ av sammanhang är det jag vill till. Så. Och det är också lätt att tänka som valberedning där, att man, men du är engagerad, vill du vara med i styrelsen? Utan att tänka på, den här personen, tycker den att det är kul att sitta på långa möten och prata om saker som ska hända om ett år eller planera för vad andra ska göra, eller är det här en person som vill göra själv framförallt, och så här, i vilken roll passar vi? Jag tänker, så tänker vi ju i många andra sammanhang. Jag tänker på det också, det du sa om att skräddarsy uppdrag då, utifrån det individuella perspektivet. Det finns ju också, kan ju också finnas en risk med det, tänker jag, utifrån att det blir någon slags orättvis känsla om man skräddarsyr för mycket och andra ser det, och så lyckas man inte skräddarsy för alla, för det kanske är svårt och sådär. Hur ska man tänka där, tror du? Med att balansera det här att skräddarsy men ändå försöka ha någon slags rättvisa och struktur. Alltså de exempel som jag har från det här med att skräddarsy, det är väl egentligen inte riktigt så där att någon blir privilegierad, utan det handlar mer om att skräddarsy uppdrag för en viss livssituation eller för en snarare än kanske för en viss individ. Annars så fattar jag, annars kan det bli orättvist, absolut. Men det, jag har inte hört så mycket om sådana dåliga exempel. Däremot tänker jag att snarare i det här sammanhanget där man inte bestämmer vem som ska göra vad eller hur saker ska göras, när det inte formaliseras, då kommer det ju bli snarare informellt skräddarsytt, att någon tar någon i kraft av sin personlighet tar alla roliga uppdrag och, alltså, förstår ni vad jag menar, en slags informell skräddarsyning och själv upplever att det är ingen annan som gör någonting, jag måste göra allt. Ja, spännande. En annan sak som jag lite hajade till under din dragning, det var ju det här med att man ska undvika för många belöningar. Kanske inte alla, men, men ändå det där. För vi blir ju också lite peppade av att tävla och liksom sådär, vissa mer och vissa mindre och sådär. Men det är ju just att vi ska fira och vi ska belöna goda insatser och sådär, är ju något man läser ofta nu för tiden i olika ledarskapsmagasin och sådär. Men du lyfter ändå det. Kan du utveckla det lite mer? Absolut. Det bygger ju på den här motivationsteorin som säger att vi kan ha en
de kallar autonom motivationsläggning, alltså den här inre motivationen. Vi gör saker för att vi brinner för det, vi gör saker för att vi tycker att det är viktigt, för att det är kul till och med. Ni vet, bara en lek liksom, att man gör någonting bara för att det är kul, inte på grund av att man förväntar sig vissa konsekvenser. Sen är det en skala som går liksom neråt mot att man har en totalt, de kallar det kontrollerad motivationsläggning. Då gör man saker bara för konsekvensen, bara för den direkta konsekvensen. Sen finns det ju massa olika nivåer på vägen där, så att säga. Men det som är risken om man gör ett ideellt uppdrag bara för att få en biobiljett, eller om man gör ett ideellt uppdrag bara för att man vet att ja, vi kommer fira det sen, att man på förhand vet den här saken liksom, eller jag kommer få en klapp på axeln från den här karismatiska ordföranden, då blir det en drivkraft som blir problematisk, för den hamnar mer åt det här hållet mot den yttre motivationen. Sen så innebär inte det att man inte ska fira. Men det som psykologiforskningen säger är att den typen av belöningar, vad det nu är för belöningar, det kan gälla alla möjliga belöningar, som är oväntade, de får inte den här negativa effekten som gör att man börjar agera för belöningens skull. De är helt oproblematiska då. Möjligtvis så kan det ju bli så att folk i långa loppet börjar förvänta sig dem om de är oväntade många gånger. Men tårta på udda tider och sånt. Ja, man måste alltid få in det där på ett lurigt sätt, en oväntad belöning. Nej, men det är väl, man börjar styra sitt beteende efter att man ska få en biobiljett, då kan man börja utveckla den här tendensen att arbeta bara när chefen tittar, och det är problematiskt då liksom. Sen så kan man ju fråga, vad är en belöning? Jag menar, ett arvode är uppenbart en belöning, en biobiljett är ganska uppenbart en belöning, att man arrangerar en middag tillsammans i styrelsen tycker inte jag uppenbart är en belöning. Alltså det beror på perspektiv. Vissa skulle säga att ett leende är en belöning om man är så här beteendepsykolog. Då kan man ju inte vara kritisk mot belöningar. men just man måste någon slags, för mitt perspektiv så tolkar jag snarare in ett leende i det här motivationstekniken, att man ska skapa samhörighet liksom, eller positiv bekräftelse. Så där. Just det. Vi ska strax avrunda, vi har 3 minuter kvar. Men jag tänkte om ni vill reflektera lite kring vilken potential finns det i att föreningar och ledare i föreningar faktiskt börjar aktivt och medvetet jobba med de här frågorna mer, tror ni? Ja, men jag tror att det är stor potential, men man måste våga ta sig dit. Man måste våga ta och ifrågasätta sig själv, sin förening, och våga liksom så här, tänka i långa loppet och liksom se hela föreningen också, för att det är också liksom så här, det man själv ser i en förening kanske inte är allt, för det är som liksom, ja, men ni säger här, det här med att den här typiska personen som gör allt, att den personen ser från sitt perspektiv, och det här tror jag att den här vikten av dialog som du lyfter i boken. Det är liksom så här, jag tror att man måste börja i en dialog och börja det här arbetet tillsammans och liksom bestämma sig för att faktiskt liksom så här, ja, men vi måste ta tag i den här frågan, och då ska vi göra det tillsammans och på riktigt. Och då är det liksom så här, ja, men viktigt att man utgår från både sig själv, men också att liksom se till att alla är med på tåget och att få med allihopa. För att utgår man bara ifrån sig själv, ja, men då blir det enkelt att, men vissa är ju bara inriktade på sakfrågan, vissa är bara på liksom det här roliga, och då är det liksom, ja, men då måste man väga upp det. Men jag tror att liksom potentialen finns verkligen, men vi måste bara påminna oss själva och våga ifrågasätta och liksom på riktigt initiera de här processerna. Tack. Josefin? Jag tänker, för enskilda individer så tror jag att det finns en väldigt potential i att fler personer kan få positiva erfarenheter av att engagera sig ideellt. Nå kanske sina egna mål, det kan vara massa olika saker. Få en känsla av att det går att påverka, att det går att organisera sig och därigenom få saker gjort. Vilket jag tror jag skapar en större självkänsla, självförtroende, mer meningsfullhet. Ja, massa positiva saker för enskilda individer att engagera sig i fungerande organisationer. Och sen så för organisationerna, alltså samhällets del, så tänker jag att det också leder till att vi får ett starkare civilsamhälle som gör fler bra saker. Så jag tänker att det finns otroligt mycket potential i att jobba mer aktivt med de här frågorna. Tack.
Aron, några avslutande reflektioner du vill skicka med oss här? Ja, utifrån de frågorna så kändes det som att förväntades av mig att jag skulle ha en beräkning på hur mycket, många fler engagerade kommer det finnas om det här implementeras. Kan du leverera det? Tyvärr. Men man kan väl avsluta med att säga så att det ideella engagemanget är ju ändå en förenings viktigaste resurs. Och det verkar vara en resurs som det råder brist på. Så kan man hitta sätt att stärka det engagemanget så medför ju det per automatik en stor utvecklingspotential för föreningarna i deras frågor. Och det tror jag att är centralt för, särskilt på, man tänker på kanslinivå och på sån här riksstyrelsenivå, då kanske man inte alltid hela tiden tänker in vilken resurs det ideella engagemanget är, för man kanske tänker mera på sitt kansli och det de gör. Eller förstår ni vad jag menar? Liksom? Så där tror jag att det finns en viktig potential om det här tänket, att hela tiden tänka de ideella, de frivilliga. Hur ska de ha det? Vad ska de göra? Vad vill de? Så där tror jag att det finns en potential i stora föreningar. Tack så hemskt mycket, Aron, Bartos och Josefin. En varm applåd till dem. Och jag vill då avsluta med att tacka så mycket för er som har tittat digitalt och för er som är här. Jag heter Nina Larsson och är förbundschef för Studieförbundet Vuxenskolan. Och jag vill avsluta med att säga då att vill man börja med att ta tag i de här frågorna just för att verkligen greppa potentialen i denna kraft som det ideella engagemanget är, så är det att köpa Aron Schogs bok som vi gör här nu efteråt också. Och annars så går det att beställa på Idealistas förlag. Vill man köpa den idag så kommer man fram hit efter samtalet. Tack så hemskt mycket och på återseende.